Ja, Uno Hedin, när jag tittar ut över Bergsåker idag tycker jag mig nästan se ett vykort. Ja, det är en underbar vinterdag här. Det är sol från klarblå himmel mot skinande vit snö. Och dessutom en märkvärdigt fin bana. Det är en riktig sommarbana, Lillis. Ja, vi hoppas att det håller sig så hela dagen. Vi ska inleda med ett intressant lopp där favoriten Comerly och Fredrik B. Larsson startar i det bakre ledet. Det här är ju en häst som har vunnit 3 gånger i rad, men han är ingalunda ett säkert kort, för den här hästen kan galoppera. Ja, vi har sett i värmningen att han faktiskt tog sig en liten galopp. Det går starten och det är en kanonstart utifrån springspåret av 7 double spin, och visst har favoriten Comerly börjat med galopp. Det har också varit galopp för 9 Jingle Cane Brodda och för 4 Reading Bond. Och ja, det var ju en konstig inledning på det här loppet. Där 7 double spin försöker att ta ledningen av 2 He-Man Hornline, och det lyckas han med det. Och nu är det en ny galopp för 11 Comerly, och nu är det väl förstört för honom. Ja, nu är han borta. Han var på väg i fattklungan, men nu, ja, han kom ner igen, men nej, det här kan inte gå för honom. Så satsar Christian Nylander på ledningen med 2 He-Man Hornline. Double spin ville uppenbarligen släppa den. Lars Lindberg backade och släppte nummer 2 He-Man Hornline till ledningen. Det är 7 double spin. Det är på utsidan nummer 3 Netted Star och Ulf Bäckman. Det är väl bäddat för en sensation här nu. Ja, det är så där när favoriten försvinner tidigt i loppet, så börjar man ju undra. Blir det en jätteskräll eller blir det inte? Ja, här kommer nu loppets andrahands favorit nummer 1, Goriot, som blev utknuffad ytterligare i spåren. Kai Widell sitter bakom den här 9-åriga hästen som har vunnit 3 raka segrar och är mycket stark de dagar han fungerar. Ja, vunnit 2 raka riks-5-segrar. Nu galopperar Goriot också. Ja, det gör han, och då är det nummer 12 Allen Sjöhus som parkerar på utsidan ledande 2 He-Man Hornline. Det är 7 double spin, 3 Netted Star. Det är 10 Private Bull för Bo Eklöf. Och sen går de på dem igen nu, både Comerly och Goriot. Vi kanske inte ska räkna bort dem ändå, Uno, för de är med i klungan och avancerar nu när det är 750 meter kvar. Ja, och Comerly går väldigt fort där ute nu. Det biter bra för honom en bit här. Det är 10 Private Bull som visar vägen för dem ute i tredje spår. He-Man Hornline, Christian Nylander i ledningen för 12 Allen Sjö. Så galopperar He-Man Hornline. Vad mycket galopper. Ja, jag bara undrar om det är någonting i banan trots allt som inte är som det ska. Ser bra ut, men det kanske inte fäster. 12 Allen Sjöhus leder ner i kurvan före 10 Private Bull. Galopp för Goriot och ny galopp också för Comerly. Drygt 300 meter kvar, och det är fortfarande 12 Allen Sjöhus som är i ledningen före 10 Private Bull. Där bakom är det 7 double spin Lars Lindberg som är en 23-oddsare. In över upploppet då är det frågan om vilken sensation vi ska få, för att det blir en skräll, det gör det. Det är alldeles jämnt. Vem vinner det här? Allen Sjöhus eller 10 Private Bull. Bo Eklöf har fått lite grepp på det strax före mål, nummer 10 Private Bull och Bo Eklöf. Och så kommer 6 Hazard och 8 Panama K var det som kom fort, men han inte dit. Det blev 10 Private Bull. Ja, favoriterna galopperar en efter en, och då sätter hemmakusken Bosse Eklund dit en första klassens sensation, Private Bull. För det var väl ändå? Ja, det är klart att det var en sensation. Han har väl inte vunnit i RC tidigare hästen, men han har ju löpt bra tidigare vinter. Det var lite dålig senaste 2 starterna kanske, men åtgärdad och bra tränad. Och han gjorde ett väldigt bra jobb med den Thomas Moreau, och han är ju stark och då klarar man en krävande bana. Ja, nummer 10 Private Ball vann alltså före 8 Panama K och 7 double spin. Vinnaroddset 56 och 81. Platserna 90, 56, 56. Och vinnartiden 1:18:08. Utgångsvärdet 640 kronor. Och vi ska berätta också att V75-omsättningen idag 53,1 miljoner drygt. Ja, då inleddes det med en rejäl skräll, Uno Hedin, men det finns ju ingen anledning att slänga bångarna än. Utdelning på 6 och 5 rätt också, och det kan ju bli bra pengar. Ja, det kan bli väldigt bra pengar, eftersom med en sån här start på dagen så kan det ju, det börjar lukta stora pengar. 12 Werner är den stora favoriten här i kallblodsloppet. Han spelat 1,50 och startar med 20 meters tillägg. Sprinterdistans för kallblod. Hans värsta motståndare kan vara den här, nummer 3 Flaggrig. Norsk häst med Stig Johansson i sulken. Och vi ser om de kommer iväg.
Det har varit ett otal omstarter för kallbloden här också. Och där är de iväg nu äntligen då. Lillnisse, men han galopperar. Och då är det Flaggrig och Stig och Johansson till ledningen före 5 Norprins. Och på tredje plats är det 2 Halstastjärn. Stig H. Johansson alltså till ledningen med Flaggriggen, häst som tränas av Kjell Håkonsson, mannen som hade Rex Rodney. Han kör ju inte så många kallblod per år, Stig H., men det har ju visat sig att han är väldigt duktig på att köra de här hästarna också. Det är ingen tvekan om det. Jag tycker det verkar på Stig H. som han tycker att det är riktigt kul. Ja, jag tror att det är barndomsminnen som dyker upp. Torben Jansson har problem med Lillnisse långt bak i fältet. Flaggrig nummer 3 och Stig H. Johansson i ledningen. Börjar första 5 på 27. Werner är mitt i fältet. Vi ska väl säga det att det verkar som om solen på bortre långsidan har börjat göra vid banan. Men här framför läktaren som har legat banan i skugga är den ju fortfarande väldigt bra. Det finns alltså tendenser till att det kan bli väldigt mjukt på bortre långsidan senare under dagen. Drygt 800 meter kvar och Flaggrig anför fortfarande fältet för 2 Halstastjärn och 5 Norprins. Yxbacka Teddy är ute mitt i fältet med Lars Lindberg, ligger framför Werner och gör inte någon riktig attack, utan de har fortfarande bit fram, 28 första tusen fortfarande, de där 20 meterna de startade bakom Flaggrig, de har inte hämtat in någonting av det nu, men nu kommer Werner. Ja, han kan ju gå väldigt fort, Werner. Jag tycker han är den av alla kallblod jag har sett egentligen som kan spida fortast. Och spida gör han nu ute i fjärde spår. Yxbacka Teddy försöker hänga på. Werner är framme som tredje fjärde häst när det är 300 meter kvar. Och så sticker Stigo med Flaggrig. Sjuåtsare i det här loppet. Och leder med en längd in och så kommer Werner, och bakom Werner är det Yxbacka Teddy med sin vita nos. Flaggrig fortfarande främst och Werner tar upp jakten. Det är Flaggrig där inne som fortfarande är främst. Det är drygt 100 meter kvar och så kommer Werner på utsidan. Werner tar in mer och mer, är uppe på utsidan och det är de två. De är nos vid nos, sida vid sida. Stenort bort mot mål. Vem vinner då? Ja, jag kan inte säga det. Härlig slutstrid mellan Flaggrig och Werner. Flaggrig reder fortfarande på innerspår här och så kommer favoriten Werner på utsidan. Närmar sig och närmar sig. Stig och Johansson försöker övertala sin norska häst att hålla bort mot mållinjen. Och Werner blir otroligt närgången. Och vem är då först med nosen när mållinjen nalkas? Ja, segern går faktiskt till favoriten Werner. Ja, här har vi ett glatt gäng och här har vi Ulla Fredlund som tränar Werner. Kunde du se vem som hade vunnit? Nej, det kunde jag inte. Men du, Jim, du bara vände upp. Ja, jag tyckte att han fick lite nosen precis strax före linjen. Vi kom överens både jag och Johansson och Jörgen. Du, vi börjar snacka om banan här lite grann. Det är mycket sol på bort och långsidan. Börjar det hända något, eller? Ja, hon är fruktansvärt lös och framförallt runt sista sväng mellan 2 och 400 kvar där det är marigt. Så att han gjorde en strong insats idag? Det tycker jag. 12 Werner före 3 Flaggrig och 1 Lovin. Vinnaroddset 1,54. Värdet 7. Att vara gott om backar. Vad säger du om dina konkurrenter, Åke och Robert då? Ja, de tränar ju också väldigt mycket i back och det har ju gett väldigt bra resultat. Jag vet inte, Åke då. Segerrikast i Sverige förra året. Vad är hemligheten? Ja, det är väl egentligen inga hemligheter. Det är väl att man får jobba hårt och ligga i hela tiden och behövs lite tur och lite fallenhet för jobbet kanske. Det här att du då har väldigt bra konkurrens, känner du det liksom att de flåsar dig i nacken här på hemmabanan? Jo, det gör man nog. Det är hård konkurrens på Bergsåker. Om du skulle säga någonting vackert om Lasse Lindberg, vad säger du då? Ja, det är en skicklig tränare och kusk. Och Robert Berg? Det är väl samma där. Han är ju ung och på väg uppåt. Ja, för att inte glömma de riktiga huvudpersonerna. Här står Widow's Kiss, en 4-åring efter Mr. Drew. 60 000 intjänande, så jag går över här till Robert Berg. Och du har vunnit V75-mästaren nu 2 år i rad. Vad är årets mål? Ja, det är en massa små mål jag har i stall och att hästarna ska fungera bra och så här. Men man har givetvis lagt upp lite linje för stall ändå. Vad betyder det att ha kollegor och konkurrenter som Lasse Lindberg och Åke Svanstedt? Ja, det är bra tycker jag, för det gäller att alla jobbar hårt på sin kant och att det föder mer framgångar på det tycker jag.
Är det något speciellt du har lärt dig av dem? Ja, jag har jobbat och åker, så han lärde jag mig ganska mycket av. Men man tittar ju på dem hela tiden och man måste ju kolla på dem som det går bra för att man ska utvecklas själv också. Det här med backträningen, är det så oerhört viktigt som nu alla säger? Ja, viktigt och viktigt. Det är klart att det är bra komplement, men det är mycket andra faktorer tycker jag som spelar in för att det ska fungera en rörelse, att hästarna ska gå bra. Tredje avdelningen, ett lopp över 2640 meter. Här fodras styrka. Det har träffat. Startar med 20 meters tillägg. Här är Time Bell och Robert Berg också med 20 meters tillägg. Och det går starten nu och det har varit rörigt och många omstarter. Och till ledningen går nu Smoking Gowan tillsammans med Union Caps. De öppnar rejält. Ja, det var en väldigt snabb öppning. Och, men det här är ju någonting som så småningom antagligen gynnar de hästarna som står på tillägg. Fram på tredje plats Torbjörn Jansson med 6 Pigall Restrup, som jag vet är en stejer, och den här hästen har ju skrällt i Riksv5:an och han kommer väldigt bra till. Jag hittar King Leopold på fjärde plats. Det är en bra spurtare det också, men det är ju lång tid, drygt 2 varv kvar. Ja, och King Leopold hamnar invändigt, tredje par invändigt. Jag får se om det löser sig att han kommer ut så småningom. Det blev 16 tempo första 500 meterna. Och de har drygt 2000 meter kvar. Västerbo Hazard, favoriten, har tappat väldigt mycket från början. Det där utnyttjar Robert Berg och styr på när det är 1900 meter kvar med Time Bell. Men frågan är om inte detta var för tidigt. Time Bell avancerar alltså redan. Ja, det är en tuff körning han gör här, Robert Berg. Ska det här verkligen hålla? Ska han verkligen hålla in i mål efter den här rusningen eller speeden han får lägga mitt i loppet? Det galopperar Time Bell. Det galopperar Time Bell, ja. När de är ute på bortre långsidan och där banan då har ändrat karaktär. Det kan ha haft betydelse. Ja, det är ju så att banan tydligen är hård och fast på långa bitar utav den. Men lös bitvis. Och det där är ju svårt för hästarna. De avverkade första 1000 på 19. Bo Eklöf i ledningen med 3 Smoking Gowan, som är en häst som står i över 100 gånger. Och Eklöf har redan skrällt med en häst. På utsidan 7 Union Cabs, där bakom 6 Pigall Restrup. Sedan 2 McFadé och Håkan Skoglund på fjärde plats. Och tredje par invändigt sitter alltså nummer 1 King Leopold, som är en av favoriterna. Och så avancerar då från kön Västerbo Hazard nummer 13 när det är 1100 meter kvar. Men han har långt fram och många hästar att passera. Olympia L nummer 11, Stig-O Johansson, hakar på. Ut på sista varvet. 3 Smoking Gowan fortfarande i ledningen. Före 7 Union Caps och invändige 6 Pigall Reser. 2 McFadé i bra läge. Så avancerar han då. Jim Frick med 13 Västerbo Hazard. Olympia L hänger på bakom Olympia L. Ja, det är ett Time Bell som inte har gett slaget förlorat än. Så höjs tempot. 3 Smoking Gowan. 100 oddsare leder fortfarande när de passerar första 2000 meterna i 19 tempo. Drygt 500 meter kvar. Han ser godvillig ut fortfarande. Det här blir spännande, Lillis. Det blir nog ett fantastiskt upplopp med många hästar här. Ja, Bergsåker är ju känt för att vara en skrällbana och har ju gjort själv för namnet en gång tidigare. Det kan bli en gång till för Smoking Gowan nummer 3. Leder fortfarande. Men har ju krafter kvar, har han inte det? Ja, sett bra ut länge här nu. Får se vad som händer nu på slutet här. Svanstedt kommer ut i fjärde spår med Sonita Reis och galopperar Union Caps. Fritt framför Pigall Restrup. King Leopold letar luckan. Smoking Gowan är fortfarande först. Pigall Restrup har kopplat lite grepp. King Leopold är bakom. Får ingen lucka. Union Caps långt ut. Här är Sonita Reis. Här är många. Men det är ingen som når 6 Pigall Restrup och Torbjörn Jansson. 1.13 oddsen. Här i utgången av sista kurvan avgjordes det här loppet. 6 Pigall Restrup satt fast bakom ledande jättesensationen Smoking Gowan. Då galopperade 7 Union Cabs och 6 Pigall Restrup fick fritt fram och spurtade då till seger. Ja, Torbjörn, 3 avdelningar gått och det var en tredje amatörtränare hästen som vinner. Inte illa, va? Duktiga amatörer. Och här har vi en tjej. Var är du ifrån då? Danmark. Danmark? Vad har du ramlat här? Jag började jobba hos Thomas Urberg nu på Jobby. Och sen fortsatte till Solvalla, Tore Sommersen. Och nu är jag hamnat i Östersund. Det är okej, jag måste stanna, va, Torbjörn? Hon får gärna träna vidare och låta mig köra, det blir bra det.
Nummer 6, Pikal Rerstrup, vann före ett King Leopold och 8, Sonita Raid. Vinnaroddset 13,42. Och nu är det 1800 system kvar, drygt värda 7594 kronor. Rätt rad, 10. Stodivisionen, vi har 9 stycken ston som ska göra upp över 2640 meter och en riktigt tung favorit, nummer 8, Second to None, Bert Johansson från Umeå, startar i det bakre ledet ur. Ja, startspåren när det gäller 2 och 6 här har väl inte riktigt så stor betydelse, utan det blir väl ganska, när fältet har formerat så skulle jag tro att det blir ett ganska lugnt löp det här. Det är 6 Spoonful of Lightning och Örjan Kihlström som sprintade till ledningen. Och här kommer 7 Similia ut i tredje spår, svaras ut av 3 Bonnie Count och Svanstedt. Då är nog Svanstedt ute efter ledningen här. Han kommer att köra till sig den, tror jag, när de kommer ut ur första kurvan. Vild kamp om ledningen där fram. Ja, det var lite överraskande. Här offrar 2 hästar väldigt mycket kraft på att kämpa om spetsen över 2600 meter. Men det är, vi får se vad som händer till slut här. Den kampen vann i varje fall 3 Bonnie Count och Svanstedt. Och så blir det på stället Mars. Första 500 gick på 17. Och favoriten ligger sist och har cirka 50 meter fram till ledande 3 Bonnie Count. Så är det drygt 1100 meter kvar. Då kommer det första angreppet och det kommer ifrån fram Future Ladej och Stig Lindmark. Bakifrån avancerar också Second to None och varvet kvar. Så får 3 Bonnie Count sällskap av 5 Future Ladej. Det är 7 Similia och 1 Pimps Number One. Och nu Uno kommer favoriten 8 Second to None, tror jag, får gå resten av loppet i ett tredje spår. Ja, får en väldigt vit kurva, ett tredje spår i näst sista kurvan, genom hela kurvan. Future Ladej, som ju kom fram utvändigt ledare nu, vann ju nyss ett dagens dubbellopp och såg bra ut där. Det är loppet som Stig Lindmark vann sin 3000:e seger. Second to None avancerar nu, men det är fortfarande gott gry i ledande 3 Bonnie Count. De avancerar de första 2000 meterna på 20. Går in i sista kurvan. Bonnie Count nummer 3 på utsidan. Future Ladej som har nummer 5 och i tredje spår Second to None. Bakom ligger ett Pimps Number One. Tungt lopp får Second to None. Frågan är om favoriten verkligen kan avgöra. Den är väldigt, en väldig kamp nu. Får se vem som grejer det utav dem. Rusket fort kommer nu nummer 2 Honor with Love längst ut i vänster bildkant, en 17-åtsare. Ledaren har gett upp. Second to None är faktiskt främst när det är 100 meter kvar. Hon gör ett rejält löp. Och nu ska vi se om hon kan försvara sig mot Honor with Love som kommer ut. Ja, det kan hon. Bert Johansson har nog en stjärna i vardande i denna nummer 8. Second to None. Hon avgör i alla fall det här mycket enkelt. Dagens första helproffsseger kan man väl säga går inte oväntat till Bert Johansson. Den evigt unge kanske jag ska säga också. Är den ännu en stjärna plockat fram? Jag hoppas det. Det är en välstammad flicka det här. Och hon har behövt lite tid och mycket jobb, men det har hon fått liksom. Och hon infriar de förväntningar jag har ställt på det. Bara hon får vara hel, det är som med alla hästar att det finns skaderisker. Men det är en toppen fin med klok och fin och bra kämpa igen. Vi diskuterar just att det var mycket amatörtränat här och i det här loppet var 6 av 9. Vad beror det på? Är det dyrt att ha häst i proffsträning eller? Ja, det är klart det är dyrt att ha häst i träning om de inte springer in och pengar. Det får man ha förståelse för. Utan idag är det ju så att det krävs väldigt stora insatser av en tränare om man ska liksom få ett bra resultat. För att vi har ju så fantastiskt mycket duktiga amatörer i Sverige. Och de ger ju hjärnet och lägger ner timmar på sina hästar. Dessutom har de lika välstammat som vi A-tränare har. Så att det blir en tuff framtid om vi liksom inte... Vi måste vara lite bättre. Segern till 8 Second to None, före 2 Honor with Love och 9 Florence Cape. Vinnaroddset 1,86. Och nu är det 1300 system kvar, värde 10491 kronor. Då är vi framme vid den femte avdelningen och det är klass 3 hästar, nya ansikten som dyker upp. 6 Sootsy Keeper, favoriten är en sån. En 6-årig med Uno som började tävla först som 5-åring och som har gått riktigt bra. Och nu ska vi få se hur bra hon är. Ja, det, hon har ju inte gått några såna här riktigt stora tider. Men hon vinner och vinner och det brukar ju tyda på att det är en bra häst. Och en bra start får hon. Nummer 6 Sootsy Keeper, Ulf Bäckman. Och jag hann bara säga det, då kommer galoppen.
Misslyckad start också för 7 Quick Broline, och till ledningen har nummer 5 Charlie Hån gått för Jan Wahlberg. Och Sootsie Keeper har nog galopperat bort sig. Och nu hoppar också nummer 12 Benny Block för Örjan Kihlström i första kurvan. Då är det nog bäddat för en mindre sensation här. Det är ju alltid svårtippat de här klass 3 försöken med hästar som ofta inte har mött varandra, aldrig tävlat mot varandra. Det är svårt att klassa dem inbördes. Fortfarande 5 Charlie Hån i ledningen, så kommer det en attack. Det är nummer 4 Shaman M och Åke Sundberg som satsar på ledningen, och där når han dit. Så är det galopp för 8 Phantom Hammering. Så sakta ligga på väg under avancemang nummer 2 Quiet Starlet. Stig och Johansson har ju smugit upp och kommer upp på utsidan. Om ledande 4 Shaman N har med sig 3 Ivar Bol och Bosse Eklöv. Det här Stighås häst, Quiet Starlet, vart ju nerspidad i riksfemman av var det Lille Spender, men gjorde ju ett bra lopp. Quiet Starlet nummer 2, Stig och Johansson bakom en 14-oddsare här i loppet. Vi knäpper av första 1000 till 22, ganska långsamt tempo. Och det är varvet kvar. 4 Shaman M på utsidan, 2 Quiet Starlet. Från kön kommer de nu. 7 Quick Broline och minsann 6 Sootsie Keeper, favoriten, är med där och har anslutning när det är 800 meter kvar. Ska vi ge henne någon chans? Ja, hon får vara bra i varje fall om hon ska greja det här. Det är 7 Quick Broline och Einar Magnusson som la in en riktig speed mitt i loppet. Kommer upp dit, men nu tar det emot. Titta, nu galopperar 2 Quiet Starlet. Och 4 Shaman M är i ledningen då, 500 meter kvar. Före 7 Quick Broline. Åke Sundberg brukar ju kunna ladda till spetsen så här och hålla undan denna in i mål. Får se hur det går den här gången. 3 Ivar Bol, 12-oddsare för Bo Eklöv, sensationsmannen som kommer i tredje spår. Där bakom kan jag se 11 Frosts Fireball också. Nu har Quick Broline gjort sitt. Långt ut kommer också 5 Charlie Hån. Och in över upploppet, det är också Silent Wife där ute, men det är 4 Shaman M och Åke Sundberg som nu dyker också nummer 9 Impisk Gull. Och lilla Daniel Olsson kommer fort mitt i banan. Och så får Berg luckan med 8 Phantom Hammering. Och då kommer han med sista slutstöt. Han dit, kan hända 8 Phantom Hammering. Ja, det här ska vi ta en titt på. Nummer 8 Phantom Hammering och Robert Berg var diskvalificerade redan på den första långsidan på första varvet för dubbla långa galopper. Det upptäckte varken jag eller Robert Berg. Så Berg är med i loppet, smiter invändigt här och går upp och ger sig i närkamp med ledande 4 Shaman M, och ut i banan kom 9 Impish Girl. Men när mållinjen kom så visade målfotot också att 4 Shaman M var först i mål. 8 Phantom Hammering diskvalificerad och andra platsen då till 9 Impish Girl. Ja, visst blev det så. Nummer 4 Shaman M före 9 Impish Girl och 1 Cocktail Bell. Vinnaroddset 6,75. Och nu är det kvar drygt 300 systemvärde. 41 007. Ett sprinterlopp där Erik Berglöf är favorit bakom nummer 5 Rambo Song. Spelat till drygt 3 gånger insatsen på vinnarspelet. Erik har åkt ända till Sundsvall med bara en häst. Han måste väl ha vinst i sikt. Ja, det är klart att han hoppas att det ska gå bra för honom här eftersom han drar upp med en häst. Det är väldigt spännande att se vem tar spetsen. Nummer 2 Singapore Pride är startsnabb. Jack Bolan är det, Bosse Novak är det. Jag vet inte riktigt vem bakom bilen här som klarar av att nå spetsen. Och Berglöf är ute efter ledningen, det kan jag berätta för dig Uno. Sune Ekholm bakom bilen, accelererar snart, ska släppa iväg bilen. Släppa iväg fältet och han tar naturligtvis självledningen som vanligt och försvinner. Men det är 4 Fight Hornline som är snabbast ut. Nu galopperar favoriten 5 Rambo Song. Och han ska förflytta sig utåt Berglöf. Ut ur fältet ska man. Det galopperar nummer 2 Singapore Pride. Ut ur fältet ska man när man har en galopperande häst så snart det ges en möjlighet till det. Jack Bolan nummer 7. Hästen som Arne Domerus äger kommer fram som andra häst. Berglöf. Och Robert Berg fick ner nummer 2 Singapore Pride. Så den hamnar faktiskt bakom ryggledaren. 8 Attack Jean Jonas Toft avancerar i tredje spår. Rambo Song har hittat rätt rytm för Berglöf och ligger sist i klungan. Och det är fortfarande 4 Fight Hornline.
som leder när de ska ge sig ut på det sista varvet. Jag hade ett tempo på 14 och en halv första 500 meterna. Men det går långsamt nu, så långsamt att Berglöf kastar sig över fältet med Rambosson. Han tar en tuff sista sväng och börjar tåga där. Han vet väl att hästen är i väldigt bra ordning. Alert My nummer 11 och Sören Eriksson hakar på. Men det är fortfarande fyra Fight Hornline och Åke Svanstedt i ledningen. Håller ett hårt tempo. Passerar varvet på 17,5. 8 attacking och Jonas Toft på utsidan. Det är en 45-oddsare det. Det är nog inte många kuponger som tål en sån dagsedel i ett sånt här skede. Det verkar som om Fight Hornline har ganska mycket kvar. Får se om inte Svanstedt grejer det här. Bosse Novak nummer 6 och Bosse Eklöv, den nästan var det V75 här uppe på Bergsåker tidigare, kommer nu farande i sista kurvan. Attack Jean har gett sig. Det är Alert My som går oerhört fort där ute och rundar Rambosson. Men in på upploppet är det fortfarande fyra Fight Hornline och Svanstedt. Så får två Singapore Pride luckan. Nu försöker Berg med en ny häst, men Fight Hornline leder. Han har en och en halv längd före nummer 4 Fight Hornline. Och han kommer att vinna en säker seger. 4 Fight Hornline och Åke Svanstedt vinner före 9 Havelock. Från backarna till ovalen och in i vinnarsegern. Så det ska gå till, va? Ja, det gick bra det här. Till ledningen sen var det över. Ja, han var väldigt startsnabb när hästen var första gången jag körde med och jag återstart och jag behövde aldrig köra för följd för att få ledningen och sen så var det i princip klart då, för han var mycket fin idag. Nummer 4 Fight Hornline före 9 Havelock och 2 Singapore Pride. Vinnaroddset 5,46 och nu är det 102 system kvar värda 135 300. 57:e avdelning som är dagens dubbels andra avdelning. Och på dubben så ser det ut så här då. Om 3, Tamin Sandy vinner andra avdelningen 22,92. Dubben kan ge 221 gånger. Då ska 5 Bowlfish vinna. Och här har vi eventuell utdelning på sjuorna. Om nummer 3, Tamin Sandy vinner 215 000. Mest blir det om nummer 10, Västerbo Gracias vinner 4,6 miljoner. Startbilen rullar då med fältet till det första av 6 uttagningslopp till Olympiatravet. 2140 meter är det och 6 vinnare ska koras under 6 veckor framåt. De blir då automatiskt finalister den 8 april på Åby och sen är det ytterligare hästar inbjudna. Då väntar förmodligen Copiado och Ina Scott. Men den här norska hästen Tamin Sandy Uno, det är en fantastiskt bra häst och nu ska vi se när han sticker till ledningen, för det tror jag att han gör. Han var ju ute mot riktigt fina hästar i Åby Stora och var 4 där i fjol som 4-åring. Ja, bilen släppte iväg dem och där Peter Garberg i den översta växeln. Han är inte i ledningen än, men nu har han flugit till ledningen, norrmannen. Åtta Rambrico, den gamla är bra. Och där galopperar han. Han tappar rytmen i den första kurvan, Tamin Sandy, och galopperar. Det var oväntat, lika oväntat. Åtta Rambrico till ledningen för Robert Berg. Och så är det Plantusid som Jorma Kontio direkt kastar sig på ledaren. Och så övertar Plantusid ledningen. Plantusid, den amerikanskfödda finskan i ledningen upp mot första 500 meterna som har gått på 12. Och nu är Tamin Sandy diskvalificerad. Och så går Rapid H på fält. Detta var en verkligt oväntad utveckling. Oj, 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 som Rapid H laddar där. Han räknar väl med att Robert Berg ska släppa med det, Rambrico. Det är Plantusid som har ledning. Ja. Rambrico på tredje plats, Quick Vison på fjärde. Men där blir han hängandes med Rapid H nu. Ja, men för mig var det väldigt oväntat att hon var så rask. Jag trodde hon skulle tappa, sladda och ligga sist och blanda sig i det hela först på sista varvet. De passerar första 1000 på 15,5. Plantusid i ledningen för Jorma Kontio. Den här resten ska imorgon resa till Frankrike för att nästa söndag tävla i Paris. Nu är hon ansatt av 4 Rapid H. Bakom ligger 7 Oracle Suit som har vunnit gulddivisionen tidigare i år i Örebro. Rambrico perfekt i andra par utvänd. Och 4 miljoners hästen, för det blir ju över 4 miljoner om Västerbo Gracias vinner, är på väg att försöka få en lucka mot Quick Jason Svanstedt där. Och Västerbo Gracias är en bra spurtare. Bak i fältet ligger Bowlfish. Där är också Baroness Karsk som inte har gjort någonting ännu. Och vi väntar ju en hel del av hennes debut i gulddivisionen. På väg in i sista kurvan. Plantusid. Rapid H på utsidan.
och så är det Rambrico nu. Och nu tycker jag det verkar som om Rapid H har fått lite grepp på Plantusid där nere i kurvan. Ja, vinner Rapid H det här, om hon vinner det här, den, då blir jag imponerad. Denna tuffa Mer, hon har nog fått... hon har fått lite övertag på Plantusid och Christer Nylander leder med Rapid H. Men nu kommer Rambrico och nu kommer Oracle Suit. Och det är 100 meter kvar till mål. Rapid H är främst. Och så kommer Rambrico. Så kommer Bullfish långt ut. Och däremellan hästar Västerbo. Gracias kommer. Men Rapid H är främst. Och hon håller. Rapid H vinner Olympiatron. Ja, nu är det alltså dags att ringa om du vill vinna en resa till OS i Atlanta. Ring 07 18 110 85. Och du ska alltså ha 1, 3 eller 4 rätt och ha din V75-kupong i beredskap. Samtalet kostar 60 öre. 07 18 110 85. Ring nu! Vilken enorm triumf det blev för de backtränade bergsåkershästarna detta första uttagningslopp till Olympiatravet. De blev etta, tvåa, trea och allra bäst var stort Rapid H som tog steget in i gulddivisionen och etablerade sig som en blivande storstjärna. Hon gick utvändigt om ledande Plantusid och Christer Nylanders stod höll undan bort mot mål och vi såg en ny stjärna tändas, Rapid H. Vilken populär hemmaseger och vilken tuff körning. Ja, och vilken tuff häst. Och att hon hängde med från start. Hon är lite bättre med bil och kanske inte hänger med riktigt bra, men hon tappar i alla fall inte allt för mycket då. Du ser inte speciellt förvånad ut, men jag är det. Ja, det är klart jag är förvånad det här, men en häst som vinner så ofta som hon gör. Va? Hon har ju en kolossal segerprocent, så visst, vi är ju vana att vinna. Det här får vi smälta lite grann nu. Så att det är ett sånt här motstånd. Det är klart att det är underbart att kunna räcka till här. Nummer 4, Rapid H, före 7, Oracle Suit och 10, Västerbo Gracias. Vinnaroddset 10,60. Och dagens dubbel, 4, 4, odds 70 och 57. Ja, nu ringer det för fullt här inne hos Anders. Och förhoppningsvis inom... Så här alltså. 10, 12, 6, 8, 4, 4, 4. Strukna hästar, det var i avdelning 7, nummer 9. Och 7 rätt ger 2 301 057 kronor. 6